kritiskt tillräckligt. Jag tänkte just komma in på det. Den enskilde, vad ska man tänka på särskilt under sista veckan då? Ja, vad gäller information om var, när och hur man ska rösta så kan man titta på Valmyndighetens hemsida val.se. Det finns också ett telefonnummer till en valupplysning. Länsstyrelser och kommuner är riggade för frågor och du har informationen på ditt röstkort om just var, när och hur du kan rösta. Och så kanske lite extra kritiskt öga på det. Källkritik är alltid bra, det vet ni journalister. Och sist där hörde vi från tidigare i morse Dan Eliasson som är generaldirektör på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Även Anna Nyqvist, kanslichef på Valmyndigheten. Och Claes Friberg då, chefen för Säkerhetspolisen, om valpåverkan i dessa EU-valtider. Och EU-val, Katarina Höj som styr Ekots nyhetsarbete, är det någonting vi kommer att höra mer om idag kanske? Vi kommer ju i alla fall att höra mer om Sverigedemokraternas EU-valskandidater. Det kan man ju vara säker på. Ni har ju haft Peter Lundgren med här i P-morgon och vi kommer naturligtvis att följa vad som händer inom partiet. Just det, han sa ju att han skulle komma med en tydligare bild av egentligen, alltså, vad som hände. Han kan ju anklaga sina ord.